Jag befinner mig på Los Locos-stranden och bara genom den här nylagda passagen på andra strandlinjen så är det lägenhet som vi ska titta på idag. Häng med mig! Välkomna till bostaden. Här har vi en rymlig hall och direkt kan vi komma in till badrummet. Och tar vi oss vidare in i lägenheten så finner vi även köket tillsammans med vardagsrummet. Och från vardagsrummet så har man även sovrum nummer 1. Samt master bedroom. Och som grädde på moset så har vi även den här balkongen i söderläge med havsutsikt och utsikt över poolområdet. Ytterligare ett plus är att till lägenheten så ingår det en privat parkeringsplats, vilket är väldigt bra när man bor så här nära stranden. Har ni alltid drömt om en lägenhet med havsutsikt men som samtidigt har ett gemensamt poolområde så är den här lägenheten helt perfekt för er. Så skulle ni vilja ha mer information eller boka in en visning så kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!